Abborrfemman presenteras av Baltic Life Jackets. Vi kompromissar aldrig med din personliga säkerhet. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Mina damer och herrar, Abborrfemman är tillbaka med en ny säsong där ni får följa våra eminenta Tackle Shop Productions butiker som ska göra upp om årets vinnare. Så luta dig tillbaka och njut av 6 episoder med strategier, framgångar, motgångar, tips och tricks kring tekniker och produkter de fiskar med. Samt en gnutta galenskap. Det går inte att komma ifrån när det gäller det här gänget. Denna gången tågar Abborrfemman till det vackra fiskeparadiset norrut som ligger oss varmt om hjärtat när vi tar er med till slaget om Norrland. Det var ett år sedan teamen gjorde upp om pokalen i Abborrfemman och det går inte att ta miste på deras ambitioner om en seger i årets upplaga. Innan vi drar igång hör vi vad teamen själva har att säga. Abborrfemman, slaget om Norrland. Den här gången så är vi uppe i norr och inte i värmländska skogarna. Där jag har mitt PB på abborre. Jag hade faktiskt tänkt att slå det den här gången med lite till, eller ganska mycket faktiskt. Och jag har ju till min hjälp här, självaste Johan, abborrfiskan. Jag är ju gäddkungen, så vad fan. Ja, det är ju mina breddgrader så att vi får se hur det här ska gå. Det är ju ofiskade vatten för mig, men det känns ändå rätt bra. Så att jag tror att PB är ganska nära. Det är ju väldigt intressant vatten får man väl säga. Vi kommer ju få fiska på extremt många olika sätt. Men det finns ju stora abborrar här och det är ju därför vi är här. För att vi ska få dem, vi ska fånga dem och vi ska vinna igen. Det ska vi göra. Det är därför. Ingen minns nummer 2, eller 3 eller 4. Bara nummer 1 och det är vi. Hoppas jag. Fan vad laddat, vi var inte ens laddade när vi körde hit. Men fan vad det är laddat! Ja. Lång bilresa, men vi har ju fått sova ut här och nu har alla lagen anlänt och det kommer bli en jäkligt tajt match tror jag denna gång. Tror jag också. Och det är alltid ett litet wildcard får jag nog säga, skåningarna. Ja. Inte riktigt vår typ av fiske, men du vet vi blixtrar till lite grann, hittar lite fina perchar. Hoppas vi. Och sen blir det snask. Nu är det Abborrfemman igen och nu är det Norrland. Det är lite en favorit för oss. Så vi är ganska taggade. Det ska bli riktigt roligt. Extremt vackert uppe, otroligt fina vatten, stora abborrar. Nästan orörda och det här ska bli riktigt kul. Absolut, och sen dagen efter förra Abborrfemman så har vi laddat för det här hela året. Ja. Det slutar ju som det slutar. Och jag har tränat mycket på hovet sedan förra året, så nu jag ska de sätta den här gången. Det blir ingen trams med hoven den här gången. Vi har gett oss själva chansen i år. Ja, det har vi. Sen får vi se hur det går, men vi tror på det här. Det är lugnt och skönt och det är harmoniskt. Ja, vi känner att vi måste revanscheras för förra året, så vi hoppas att vi kan gå hela vägen i år. Men det hoppas man ju alltid. Så. Men vi kommer att ge järn, det är det ingen tvekan om. Ja, Patrik. 2 värmlänningar i Norrland. Jo det. Vad kan gå fel? Precis ingenting egentligen. Fisket liknar ju lite grann det vi har hemma. Lite bättre ramper hemma vid, får jag nog säga. Ja, det vill jag nog säga. Men det är det värt. Ja, För fisket är otroligt. Mycket ofiskade vatten här runt omkring och det är
fantastiskt att få vara med om detta. Det är bara att hitta rätt egentligen. Ja, Och det ska vi väl göra i år, va? Ja, det är ju självklart. Ja, tar vi hem detta. Ja. Slaget om Norrland är här. Ja. Nu jäklar. Det är här. Ja. Och vi vill hälsa er välkomna till abborrarnas rike kan man kalla det för. För här finns inte bara många abborrar utan det finns även väldigt stor abborre. Och vi vill ta med er på en resa till de här randiga rovriddarnas rike och förhoppningsvis klunsa upp en eller 20. Och framförallt sätta de andra teamen på plats. Nu är det dags igen för vinst, Jonas. Så häng med nu, Abborrfemman, slaget om Norrland. Dags att köra igång episod 1 och här är spelreglerna. Teamens 5 längsta fiskar per fiskedag, alltså 2 episoder, räknas in och poäng om 1-5 tilldelas. Utöver dagspoängen så räknar teamen sin längsta abborre per fiskedag. I slutet av hela tävlingen läggs totallängden ihop och ger Big 3-poäng om 1-5. När tävlingen är slut räknas dagspoäng och Big 3-poäng ihop och ett vinnarteam kan koras. Den här platsen som vi är på är ganska djup, men fisken står på väldigt olika djup. Vi har fisk från 4 meter ner till botten och det är ganska ovanligt. Men det brukar vara mycket fisk här. Jag har börjat med ett dropshot som sagt och hittills har det inte gett. Vad börjar du med, Patrik? En Ribbit Lucy i en grön nyans. Med 15 gram skalle, fiskar relativt fort i frivattnet. För att försöka få igång dem. Nu är det spänt av förväntan här. Vi har kommit till vår första fläck där vi ska testa om det finns någon fisk. Det är en grundplatå som är typ 6 meter djup. Och sen så går det som världens brantkant ner till, ja, nu står vi på 9 meter och det är fullt med abborre här under båten. Det ser vi på ekolodet. Så det är ett sådant strategiskt ställe för dem att stå på och bara vila. Och sen så på kvällen så jagar de upp löjer mot de här brantkanterna. Så de liksom samlar ihop löjerna och så bara smaskar på dem. Och nu ska de smaska på våra löjor. Vad gör du, Håkan? Plockar upp grejer. Ja, men vad bra. Har du något som jag kan fiska med? Nej. Ja. Längre fram. Här har vi en stor båge direkt. Ja, gädda. Så är det? Ja. Ja, men den andra är inte en gädda. Nej. Ja, har vi kommit fram. Första kastet, Abborrfemman 2022. Ja, det har jag gjort det. Ja, men nu är inte. Kolla vilka godsaker alltså. Tror jag börjar med en sån här Rip Lucy från Asox Gear. Mjuk, härlig, fin jigg alltså. Rör sig fantastiskt i vattnet alltså. Och fiskar som en demon. Precis som röstarn. Rör jag mig fint i vattnet också? Nej, ja det är ju sälvarning. Så de är väl ganska snabba ändå. En ross. Ja. En riktig jävla ross alltså. Vi är supertaggade. Vi är redo, känner vi. Vi har åkt ganska mycket bort. Vi är helt ensamma, de andra stannar långt bort från oss. Vi har åkt så långt man kan åka igen. Ja, vi kan inte låga längre än så här. Det är botten. Här är vi på ett stort flak här som varierar från 2 till 4 meter. Massor av gräs. Så vi kommer att börja med lite wobblerfiske, crankbait. Jag kommer att fiska jerkbait här. Jag startar med lazy jerk, pine sloop, lollipopvägen. Och jag startar med rawbite i färgen Hulken. Och här är så grunt så att ekolod och annan teknik, det gör ingen nytta. Så det är bara att gå på känsla i gräset. Jajamän. Vi tror på det här.
Känns ju nästan som att alla kommer fiska lite liknande fiske idag. Söka stora stim och hoppas på större fisk. Ja, det är ju inget mängdfiske. Tyvärr, för att det kan det bli så att vi söker the big three. Oj, där kommer en stor gädda. Nej! Nu har du gädda. Nej, fisan. Ja, han klev av. Vilken tur. Såg du vilket eko det var? Oj, oj, oj. Ja, skrämmer ju bort all fisk. Ja, det där var sjukt. Att han var hårt den. Det bara smackat. Nej, nu har jag den. Oj. Ja, du kan fiska på den så fiskar jag abborre. Oh. En stor. Oj, oj, oj. Ja, det är fin. Det här... det är en fin gädda. Välkommen till gädda. Fan, den här verkar... Ja, den är fin. Jag flabbar ut lite här. Vad gör han gäddan? Jag kan inte fiska abborre där den där jävla vargen gick. Jag hade ett abborrhugg som gick gäddan. Oj, kolla den gäddan. Kolla. Ja, det är en fin. Det är en fin. Så här kan de se ut, abborrarna. Fin liten snipe. Eller nej, det här var en stor gädda. En stor snipe, ja. Stor tub. Den vill vi inte ha. Du får simma tillbaka och ät inte upp alla abborrar för oss nu, hörru. Hejdå! Det blev väldigt varmt. Gick den där tuben ner och ställde sig på botten nu och förstörde allting, va? Ja, jag tror vi får åka och leta lite, tror jag. Ja. Det ser bättre ut. Nej, det var han inte. Det var en liten rackare. Ja, första kastet. Kan man inte vara klaga på. Klarar inte måttet. Klarar inte måttet. Men ja, jag får gå tillbaks. Ja, det stämmer. Ah, där brände jag den. Den kändes fan bättre. Alltså på riktigt. First fish for today. Nej, så jävla liten var den inte. Hell yeah! Rip Lucy, snaskar mörten. Kanske om vi har flyt godkänd. Det är 30 cm som gäller. Men det får vi hoppas. Så, han har glidit över. Ja, den är lätt 35. 35 cm. Boom! Redo. Klara, färdiga, kör! Första fisken, abborrefemman för Ridderöda står för. Giganten är med i matchen. Jag känner hur riktigt det pulserar i min kropp. Alltså. Och det är så jäkla sjukt. Jag kan knappt stå på benen av alla skakningar. Hakorna fladdrar. Ja, det är ju också. Alltihopa. Jag byter till ett chatterbaits nu. Det händer ingenting på göken. Så chatterbaits är ju min stora passion. Det finns folk, der ser, at jeg er dum i huvudet. Og det kan jeg vel ibland blive til at følge med om. Så her ser en chatterbait lortet ud. Her ligger de radet op. Obsessions is an understatement. Her er en custom færge, som vi har i abborrefemmergænget her. Snaskajøsen, givetvis. Nu skal jeg customisere den lidt, sætte på en færge, som kan matche en trailer her. Kan blive bra med en Wolf Creek her. En bryn matcher bra ind i her. Så kører jeg dem som trailer. Opderer en jig som trailer, der får man en fantastisk fin gång med paddelen her, og så får man hele skørtet. Det bliver en utrolig fin profil i vattnet. Det gillar vi. Så nu skal vi se, om de vil have sådan. Ja. Jag satt han. Bra. Tog han i frivattnet? Ja, en liten sprätt, men första fisk. Den är inte godkänd. Det är 30 minst. Större blir den. Fisk är det här i alla fall. Jag lyckas kroka dem. Och. Yes. Härligt. De går högt. Ja, de går väldigt högt. Det här gick precis under ytan. Men här är inte godkänd.
Har vi den på 31. En 31 på en Rip It Lucy. Det är som vanligt för upplevd. Till helvete. Men vi kommer hitta dem. Ja, vi har ju ingenting att fiska på. Det är ju helt jävla rent. Det ska ju vara helt tjockt. Vi åker vidare. Någonting är galet här. Let's go Whiter. Jag tror att för att få en vinst idag så behöver man ha 2,15. Det finns en hel del fisk mellan 30 och 40 centimeter, men att få de här 40-plussarna här är svårt. Men får man 2,15 här på 5 längsta så tror jag att man har en god chans till att vinna. Och det är väl någonstans där vi sätter målet, eller hur? Ja. Ja, jag tror det. Allt över 2,10 är ju bra. Ja, det är det. Men vi vill gärna ha en bra fisk, en bra toppfisk för just Big 3. Ja, vi har kört runt och letat här lite grann på sjön. Vi är ju inga elektronikfiskare, men vi försöker hela tiden. Vi är inte riktigt vana med detta här, men nu har vi hittat lite betesfisk och det ser ut som det är lite abborre precis under. Vi har en liten gäng måsar här. Det är alltid bra att hålla koll på när man fiskar abborre i sådana här stora sjöar. Abborrarna jagar upp betesfisken till ytan och måsarna plockar, så det blir liksom win-win. Så vi tar några kast här och känner på det. Ja, det var gädda. Fan. Det var ganska fin gädda. Men tänk gädda. Nej. Den är stor! Film med helvaxel, den jumper. Jävlar stor den är. Det är en riktigt fin gädda. Ja, det är ruskigt fin. Den kommer här nu. Den här kommer ta fisketid för mig. Det är ingen liten där. Det är en meterfisk. Ja, jag tror den är en bit över meter. Den tvekar inte på en Rib Lucy. Ja, jag har också sett på Rib Lucy. Jag vill inte ha gädda. Kolla, den kommer hoppa. Hoppa. Där kommer han. Oj. Den är stor den där du. Ja, den är stor. Kolla vilken jävla gädda. Den där skulle vi ha haft på jetfemmaren. Ja, det. Jävlar vad den bofflar sig. Kastar långt bort. Ja. Hur stor är den då? 100. Ja, det kanske är 100. Det ser 100. Den ser fan elak ut. Där ja. Jävlar vilken den här skalle! hade du velat haft på gäddfemman. Ja, för fan stor är den då? Den är stor. Den är stor. Jävlar, en 10 nästan! Och där är man loss. Jävlar. Har vi våg med? Ja, det har jag. Det måste du väga den. Det är en 10. Här har vi 9,3 kilo väger den här. Riktigt fin gädda. Det händer att man tar de här på abborrprylar och det är så jäkla kul. Det får ta lite tid idag. Det här är en sån fin fisk. Det är kul. Det är roligt med stora gäddor. Man kan inte bli ledsen fast det är abborrtävling när man får en gädda på lige under 10 kilo. 113-14 centimeter. Det går inte att bli ledsen. Nej, jävla fin fisk. Jag satte på ett lite större bete för att försöka och sålla ut de här mindre. Och det blir en Wolf Creek shad i snaskarkexet. 11 centimeter. 11 centimeter, ja. Det kommer komma i 2 storlekar. En, vad var han, 8? 8.
8 och en 11. Och den här har jag riggat med en jiggkrok från Darts med ett linkhead. 14 gram. Och det är också för att få ner betet. Får se om det är tillräckligt. Det här kan vara ett gott tecken. Det är inte ett hugg på den här storleken. Så det kan vara bra att försöka vänta ut de större på det här betet. Men det är inte samma slabbadank som det var, som det var då. Härligt. Jag sitter först här. En fining? Nej. Den där är fin. Nej. Vad högg han på? Han högg på Steves krypet. Krypet! En näddskalle från Bite Oblique. Klassisk typ norsabborre, långsmal typ. Han får simma tillbaks lite snyggt där. Hej då lille vän. Nu. Är han fin eller? Ja. Ja? Ja. Har du en storing på? Kolla vilken fin. Oj. Vilken långsmal. Det var fint. Ned, en liten... Vad heter den här? Slagg. Mm. Oj, nej. 35 är han får gå tillbaka. Vi behöver ha större än de där. Ja, vi håller på att kolla över 2 stycken djuphålor som liksom samlar upp både betesfisk och abborrarna. Och det verkar som att abborrarna verkligen står och trycker på botten. De har inte tryckt upp betesfisken någonting heller, för de ligger på 12 meter. Gör de. Kolla den där och det då. Ja, kolla kanterna här. Ja. Alltså att ha bra ekolod där man kan göra kartor, kolla. Där har vi en bra. Och kolla bra ekon är ju liksom nästan en nödvändighet för oss för att kunna lokalisera bra fisk. Annars får man ju liksom fiska ganska mycket i blindo. Och då har vi under den här korta perioden vi har man inte riktigt tid med det liksom. Så att försöka hitta bra ekon och kasta på dem. Eller bra stim som man vet att det finns i området. Och då har vi Humminbird, de är grymma. Så. Pigster, 15 grams jiggskalle från Bite Oblique. Gillar fiskar den här, framförallt när jag fiskar djupt. De här kan avge lite bubblor. Gör de. Och det är en ganska liten paddelrörelse, vilket gör att jag får ner den här ganska snabbt. Har en ganska stor paddel så tar det lite längre tid än att få ner den. Och ska jag fiska på 12 meter så får jag ner den snabbare och kan fiska effektivare tycker jag i alla fall. Det är ju sjukt ju, de rör inte grejerna. Känns ändå som att man har lite fisk runt omkring. Ja, just det. Ja, snaskade. Ja, den är approved. Kolla. Och bara slukat hela jävla jiggen alltså. Kolla. Så. Hög den nära? Ja, nära på botten. Ja. 31, 32, 33 centimeter. Abborre är faktiskt väldigt bra för man kan ta dem lite så i munnen. Men sen ska man ju givetvis ha en hand under. Men ja, här har vi en abborre. Så, hälsa morsan. Vi hörs. Vi har fortfarande inte hittat de här stora ansamlingarna av abborre som sägs finnas i den sjön alltså. Så vi strugglar fortfarande i mörkret tycker jag. Men det är många timmar kvar så räkna inte ut oss som de andra står så. Är det bättre? Ja, den här är bättre. Det här är ingen gangster. Jag tror inte det är en gangster. Jag vet inte riktigt. Nej. Jag tror, nej, jag tror inte på något hår. Okej. Jag tror faktiskt den var lite bättre än den här. Jag tror inte den är som jag trodde. En fisk på pappret. Ja, den var inte så stor som jag trodde. Först, jag kände den kändes bättre. Jag ska ta och mäta den här så har vi i alla fall någon fisk på. Den här är 36 va? 36 centimeter. Här har vi så dagens första. Det var ingen tank, det var en gangster. Mitt emellan gangster och lonka. Den här var 36 centimeter. En fin fisk till att starta med. De är fantastiskt vackra. Kolla vilka fina, helt orörda. Helt perfekta abborre.
Hej då! Ja, jag har experimenterat lite med jiggar och grejer. Jag gillar, alla som känner mig vet jag gillar att hålla på och bula med grejer. Så jag har en 10 grams fotbollshat, tungsten från Beiderblik. Och så har jag Rip Lucy från Esox Gear. Och sen har jag satt på ett skirt. Och det här skirt, det gör att det pulserar i vatten. Det har man normalt på chatterbaits och på andra sådana jigs. Men jag börjar experimentera lite med det här. Och då blir det så här. Och det vill de ha. Ibland kan det verkligen vara det lilla extra som avgör ifall man går lottlös eller inte. Stora eller små ändringar är en vital del i sitt sökande efter vad abborren föredrar för stunden. Vi tar en snabb koll på vår scoreboard och ser att det börjar ganska segt hos samtliga team så här i början av tävlingen när alla gör allt för att knäcka dagens kod. Satan i gatan. Ja, ny spot. Och då, ja, det är hur mycket betesfisk som helst här. Det är lite lä från nordanvinden och alltihopa. Jag vet inte om det är det som har dragit ihop dem, men vi får väl se. Vi ska ta vårt första kast här nu och parkera båt och allting sånt. Så att det ser lovande ut. Kan det vara en godkänd i alla fall? Jävlar vad den är godkänd. Men de är försiktiga idag alltså. Det är, de är det, ja. Väldigt. Den där gäddan. Ripped Lucy. Funkar grymt bra. 15 gram. Kommer ner på botten snabbt. Och fiskar sakta. 35 ja. En fin 35. För den går åter så tar vi ännu större nu. Hepp. Där. Nu är den stakare. Nej. Det är ingen jag flippade utåt gjorde jag. Oj, vilken fin. Nasibo worm på näddskalle. Och en långsmal rackare igen. 33 centimeter. Jaha, gott folk. Näddskallar kontra vanligt jigghuvud. Vanligt jigghuvud sitter själva öglan centrerad mitt i blodkulan. Näddskalle sitter öglan fram på en blycylinder kan man kalla det, som är lite konisk under. Det gör att den här är designad för att kasas fram på botten så här. Och så kan man använda en mask eller någonting och fiska mikroskopiskt jättekorta dutt. Så den här ska bara gå liksom så här på botten och vibrera. Så kommer abborren och plockar den från botten. Otroligt effektivt. Jiggskallar å andra sidan. Nu har vi ingen jigg här på det, men de är ju till för att delvis dunkas i botten men sen fiskas mer aktivt upp mitt i vattnet också. Så det är skillnaden mellan de här två typerna av skallar. Bättre. Nej, jo. Bättre. Nej, det känns inte bra. Nu har jag, det måste vara en gädda. It's a pike. Gäddkungen, är det du nu eller? Blev tydligen så. Ja. Bättre den här gången? Ja, den här är bättre. Det känns det som i alla fall. Ja, bättre vet jag inte. Det är i alla fall över 30 känns det som. Ja, gränsfall. Nej, det är det inte. Jo, det är. Chatterbait. Boom. Vi ser om det är den första godkända idag då. Hej! 30 centimeter. Första godkända. Var inte de vi ute efter, men det är i alla fall en på pappret. Fisken som vi vill ha verkar inte vara på plats, men får nöta en stund till och se om de står utanför eller om de står i gräs och bara tryck. Ja, vi har ganska mycket fisk uppe i vattenmassorna här så att vi fimpar den här jiggen nu och så provar vi ett vibrationsbait. Det brukar kunna vara lite lägen när de är lite högre upp i vattnet. Lite ljud och lite vibration. Blåser rätt lite just nu så nu kan vi i alla fall ligga och driva och kasta lite och så det blir lite så det inte blir så statiskt.
Ibland kan man hänga upp sig på ankra och sen ligger man där och kastar. Men smäller det inte hej vilt så måste man ju röra på sig. Där är ju massor ju. Ja. Får du inte fisk där nu så byter jag ut dig till imorgon alltså. Gör du? Ja. Och han är också gangster. Ja. En till på Nasibo Worm. De är lite tröga, abborrarna här just nu. Vill inte riktigt hugga. Men en sån här kan de sällan motstå. 33 centimeter, andra på pappret. Kommer förhoppningsvis vara långt borta från pappret när dagen är slut. Men vi är igång och det är kul. Ja. Bättre? Nej, liten. En gangster? En gangster. Liten toddler. Ja, långa och smala de här. 33 centimeter, 2 kvar för att fylla pappret. Och sen bara fortsätta uppgradera. Får simma tillbaka. Hej då! En 35 och man sticker sig på abborren så är det blodfläckar, mitt blod över hela abborren. Och den tog på en krypet. Krypet. Igen. Jättefin abborre. Vad kör du nu? Wolf Creek Shad. Klassisk dubbelhugg. Eller en gädda kanske, eller en bättre på bättre abborre är det. Jag har nött på med min Wolf Creek Shad i snaskarmörten. Och levererar en lite bättre fisk. Vi får se om det kan vara längst idag. Är de där nere? Ja. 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 Jaha. Jävlar. Här var det ju lite större. Kolla. Bättre. Det här kommer det tjonga. De här ser... Där var det en... Kolla, de är jätteaktiva. De bara sticker upp direkt. Så här ska det vara. Oh! Det bara small direkt. 7 meter är ju bra djup också. Oj, jävlar. Här kan vi nog ta en större, skulle jag tro. Oh! Är han bättre? Ja, den här är lite bättre. Är det i hovläge? I hov är allt som är vettigt. Ja, den är lite bättre. Ja. Härligt. Tack. Vilket slabbhugg det var. 36 va? Här står jag med en liten abborre. Eller inte så liten, den var 36 cm. Hög på en Ribbed Lucy från Esox Gear. I färgen snaskamörten. Hej då lille vän! Kom igen när du har vuxit till dig. Där har vi ett stim. Där har vi en större borre. Ja. Och så där kommer gädda. Va? Och där kommer gädda. Hoppas inte den här gäddan tar mitt bete nu bara. Bättre? Eller gädda? Nej, det är abborren, men vad fan, han är nog bättre. Nej, lång lina omöjligt att veta. Jo, men den måste vara bättre. Om det inte är en gädda. Stånkar lite grann som en... Det måste vara en gädda. Gick han fast i någonting? Nej, det gjorde han inte. Det borde vara en gädda eftersom det smackar på direkt, men svårt att säga. Det måste vara gädda, annars är det en bra borre kan jag säga. Ja, det är en borre. Yes! Så ja. Perfekt. Det var en av dem. Nu fick vi en av dem. Kung. Boom! Ja, fast den där är inte en av dem som vi vill ha egentligen. Nej då, men den där är jättebra. Det där är ett borre som kan stanna på pappret. En inte så jättestor, men Wolf Creek. Vilket hugg. Ja. Är det en borre eller? Ja, det är en borre. 37. 37. Jag trodde den var större. Men 37, är det en 37? Kom.
35. Oj jävlar, här behöver vi inte fundera längre, ska jag säga dig. Ner med grejerna. Här är det jakt. Kolla. Nu, vad fan hugger de inte för? De kommer att hugga nu. Direkt. Ja. Sa ju att den är Wolf Creek Shadow var hetast. Men det är ingen size. Det är ju... Det är sådana gangstrar. Skitsamma. Försöker komma ner på botten tror jag. Ibland så står det oftast lite större abborre under små abborren. Vi behöver ju, den är nog approved. Med lite flyt. Där den touchar. Det är en 30. Liten. Men naggan är god. Skriver upp han snabbt. Den är bättre faktiskt. Nej. Ja. Den är nog kanske något lite bättre. Ja, den är bra, den pickar ju. Ja för fan, den är fin. Har vi en 40 fisk. Den sitter dåligt också. Kanske en 40 fisk. Oh. 31 har jag här i alla fall. Bra röstan första. Jag får låna den. 33. Den var jäkligt bra fight den är borren här. Men ja, 33 cm. Jag trodde faktiskt den var större. Samtliga har börjat lokalisera fisk, men det är svårt att hitta de riktigt stora individerna. Här finns det möjlighet att dra ifrån de andra teamen tidigt för de som lyckas lura upp de stora. Ja. Ja. Med storlek? Nej. Gangster? Ja, det var gangsters. Det är väl över 30 men... Är det bra? Nej. Ja, bra, det är fin fisk, men det är ingen... Det är inte sådana som vi vill ha. Vi kan fylla pappret här så kan vi uppgradera. Du ser här vad den har svalt den. Och det är ändå förhållandevis en stor gick med helt fett skött. Den bara mular den i sig. Den här får jag se mig tillbaka. 35 cm. S-Ox Gear Rib Lucy 35 cm. Färgen snaskar mörten. Oj då. Ja. Står han inne i kanten där? Eller? Står i gräset. Kan vara bättre. Som de andra. Lite uppgradering kanske. Jag gör så. Oj, kolla den då. Det var inte blyg i betesfisken han kastade ut heller. Nej. Den här fisken valde en liten efterrättsbit på Nessebo Worm ifrån Bite of Bleak. Spydde ut en hyfsat mört. 35. Hittills har teamböjda spön och sportfiskegiganten lyckats fylla sina papper och kan börja uppgradera. Samtliga Abborrfemman-team och hela produktionsteamet är medlemmar i organisationen Sportfiskarna. Alla fiskare som bryr sig om fiskevård och en positiv utveckling för våra vatten, natur och fiskepassion borde bli medlemmar idag. De är inte på, de vill inte ha mat idag. Där tog han. Är den bättre eller? Ja, den här är... Bäst idag va? Nej, det är han inte. Nej. Ja, det var precis 31 centimeter. 31 centimeter. Ja, han är godkänd i alla fall. De är fina abborrarna. Ja. Nu får du också simma tillbaka sin lille vän. Hej då!
Och nu kommer hela gänget. Oj, det är större fiskar här, Håkan. Fan! Och då ska jag pissa. Vad sa du? Och då ska jag pissa tydligen. Jag har 2 val och droppa picken och pissa rakt ner i kalsongerna. Och börja fiska eller pissa klart. Idag väljer jag att pissa klart. Kolla här. Jag hade en på av dem där, de är bättre. Nu är det Håkan. Nu är det stånk. Det är lite. Ja, han är inte så stor, men han är störst idag i alla fall. Ja. Det är gädda eller vad? Nej, det är en stånk. Jo, för fan. Han är större. Ja, det är en uppgradering. Oj. Kom nu lilla stånk. Näddfiske. The Slug från Esox-Gear. I färgen Lollipop. Den har som en liten rosa. Ser jätterolig ut. Och det tyckte tydligen han också. Snart har vi fullt papper, Håkan. Det är bra. Jo, han är 37, va? Mm. 35, 36, nej 38 är han ju. Det är bra. 38. Det är bra, Jonas. Ja, den här är abborre ser det bättre i alla fall. Stånkar i alla fall ganska bra. Nej, det där abborre, eller? Ja, stånkar bra. Ja, de är bättre och bättre. Bra, men... Stånkar är bra. Fan, starkare uppe. Wolf-Creek Perch. Naskar mörten. Den var lång den här. Fast inte så välgödd. 1, 2, 34. 34. Ja. Hej då. Så vi kan ha någon lite bättre här under oss då. Ja, det vore ju trevligt. Jag måste ju säga att Anders är fruktansvärt duktig på att göra tolkningen av våra färger. Det här är, måste jag säga, en av de snyggaste färgerna vi har i just den här tolkningen. Så att lite vit buk, lite glitter. Ja, den kändes bra för det här ändamålet. Abborre. Det kommer ju absolut inte hålla till någon vinst i abborre för man detta pappret. Men det är kul. Vi har massor av fisk under båten. Massor. Den är ju lite längre. Ja. 31. Ah, då har vi nog. Kan vi ha dagens största röst? Ja, nej. 33. 33. Ja. Det kan ju vara någon bättre där. Fan mig på min jävla bobbler. Kolla vilken jakt. Kolla! Det är ju helt galet. Bara uppe. Plupp, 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 plupp. Alltså vi klev på ett sånt megastimmer. Där är du säger, massor av abborre. Plastar runt oss överallt. Och så nu kommer måsarna som jag pratade om innan. Det är så hett. Hade vi legat en bit bort hade vi ju bara tagit upp allt där var och körde hit alltså. Bättre. Nej. Ser ut att vara lite bättre spörböj i alla fall. Ja, ge för fan. Bra röstar. Det känns som de stora de tar nere på botten alltså. Ja. Ja, nu har vi hittat fisken. Det är det ingen tvekan om. Så nu är det bara att hoppas på att vi kan skilja ut lite större individer. Ja. Det finns hur mycket fisk som helst. Det är bara att hoppas på att vi får någon med lite bättre size på. Ja, det börjar bli lite större, men det ska uppgraderas mer. 34. Ja, vi tog precis en dubbel och det var nog för att fylla pappret. Nu har vi 5 på pappret. Största 35, så att de ska bort allihop. Another gangster. Men det är igång nu, så att vi nu kommer är det med att hem. på. Nu smäller det i bitarna. Det blir lite större nu. Det här är nog största hittills. Bite of Bleak Pope med 20 gram skalle. Den har fått igång dem tror jag. Den är 36. Det är kul. Och nu har Stefan en bakom det också. Jag har bytt en annan färg. Knytt upp. På faktiskt lite mörkare färg den här gången. Och lite tryck lite så det är fast det är massor av fisk som vi inte har den andra. Så satte jag på hulken med sköt.
på en sån här grabb. Så. Han sög i som satan i alla fall. Nej, det är nog gädda. Han går med alldeles för snabbt nu. Eller är det samma size? Ifall. Ja, vi kan stryka en 36 här. En 35. Ja. 36. Får han gå tillbaka så tar vi en till. Esox Gear. Det var helt annorlunda hugg på den alltså. Det är goda hugg i alla fall. Det är det. Ja, men det där var en uppdatering. Haft en hel del hugg på Bite of Bleaks, Blade Jig som det heter, och som jag satte på då är en Wolf Creek Shad i 11 cm, så det är ett riktigt stort bete. De är helt tokiga i det. Fått flera stycken nu, men det här blir väl första uppgraderingen hoppas vi på. 36 är det också. Men roligt fiske, de bara suger i sig det. Det är superkul. Den första kastet jag gjorde var det Mayhem. 2 stora stånkare på. Fast de var inte så stora, men de stånkade. 2 stora stånkare på, fast de var inte så jättestora, men de var större än dina. Förvirringen är ständigt total där. Är det stor fisk eller är det ingen stor fisk? Det var ingen stor fisk. Det var små fisk. Jävlar vad det. Den är ju bättre. Jag sa ju det. Det får bli den sista på pappret nu i alla fall. Kolla den argingen. Wolf Creek Shad. Han är 35. Tredje störst idag. Nu får du gå hem. Idag. Oj. Där kom han. Det kom det. En liten sprattelpelle. Men den där är ju fin. Nej. Det är han ju. Det är en av våra största. Den var fin den där. Ja. Den var jättefin. Det är Steve McVeys Nightcrawler. Och här är en dagvandrare. Eller daggrypare. Det är en sån här 36a. Nu kan du få simma tillbaks. Din lilla rackare. Hej då. Dropshot är bra att ha fingret lite på linan så här. Och sen rörelserna är mer eller mindre bara skakningar. Inte för kraftiga rörelser. Det är sällan bra. Utan om man föra spöet lite i sidled och avsökande verksamhet. Ibland kan man kasta som en solfjärilsform runt när man söker fisk med dropshot. Det är något stim här som vi kommer in på här nu, eller som kommer in på oss. Så att stimmet är ganska högt upp. Ja. Vi får inte en riktigt bra träff. Alltså. Jag vet ju igår när vi kollade så stod de ju, om det ska ha någon liknelse så stod det mellan 9 och 11 meter. Ser ut som en antydan till smått här ute till vänster. Men det är inga bra träffar. Gör du? Ja. Vad gör du? Vad jag gör? Har du fisk? En bättre eller? Nej. Jag är på pappret i varje fall. Liten. Det är inte det här vi får. Kan det bli att vi har ett fullt papper? Yay! 30 centimeter. Fullt papper då? Ja, snyggt. Ja. Alltid någonting. Nu är det bara uppgradering som gäller. Ja. Kom det i alla fall en lite bättre fisk här bland allt det småiga. I alla fall kanske runt en 38 kanske i alla fall. Nej, den är 40. Ja.
fick jag en lite bättre hav faktiskt som kan höjas. Den klämmer vi ihop till en 37. Nice! En 40 och en 37. Nice! Sakta men säkert uppåt. Ja, och båda två söger in en Wolf Creek Shad i färgen snaskarborren. We are on fire! Då var det en lite bättre. En skötet, hulken. Ja. En fin, vacker 37. Fortfarande lite för små, men hade varit hemma hade den hamnat i magen. Men nu får den gå tillbaka. Här har vi en till. Ungefär samma size. Det var fin färg på den här. Jättefin. 36. Nu är det igång. Gäller bara att hitta de stora. Vad är dagens största? Det kan jag säga direkt. Snyggt danska. Det är första 40. Här kom dagens första 40. Jag tar. Ja, du tar den du. Det spelar ingen roll. Då har du redan på den. Den är dagens 42 eller 43. Är det? 40. En fin 40 snaskar på en Wolf Creek i färgen. Hulken! Lite pimpet med lite scotch. Stefan han kan nu, han är het. Ja. Jag släpper i, han fiskar. Det är så vi jobbar nu. Hej då! Snyggt! Bra Stefan. Dagens första 40. Kör på det, jag skriver. Ja, hej då. Karl. Ja du. Får inte låta sig uppgiven. Nej, men det är frustrationen, koncentrationen. Ja, jo. Vad har vi fått på? Jo, vi har fått på kröpet, långsamt ut med botten och så chatterbait fort i ytvattnet. Ja, jag får inte någon pejl på att det här kan vi fiska med hela tiden, utan alla betar verkar vara precis lika bra. Ja. Sen tror jag de andra också är att de kommer inte igenom, så de kanske inte får stor fisk heller. Det är en sån där jävla 3 hektos igen. Ja, den var nog bättre. Den var ju lång. Den där är 40 nästan, va? Han är en uppgradering i alla fall. Astrovibe med BKKs där. Fluorescerande röd krok. Då ska vi se. Den är 38 centimeter lång. Astrovibe släpper man oftast i botten. Sen brukar jag köra med små lyft så här. Och så försöker man att hålla den typ 1 eller ett par meter över botten. Det beror lite på hur abborren går. Här får man inte vara för högt då. De ska heller inte vara precis vid botten. Bara lyfta och då känner man den här vibrationen i spöet. Abborren hugger aldrig egentligen på när betet vibrerar, utan den hugger när du släpper ner den. Det är då de kommer och tar. Det vi fiskar med nu då, det är ju Flirting Fishing, Omen Black, och till det så är det Creed GT-rullar. Det här är ett 10-30 gram. Det använder jag till att fiska vanligt jiggfiske med egentligen. Det är supertrevliga spön, känsliga, otroligt snygg finish. Allting är suveränt med dem helt enkelt. Jag är supernöjd med dem. Karl, vad säger du? Jag är helt super. Just nu så är jag väldigt koncentrerad på att jag har en fisk som går och försöker. Det? Nej. Precis så släpar den långsamt ut med botten. Var det snask? Jag var snask. Men det var ingen större snask, tror jag inte. Ja, kanske du. Ta mig fan, den är 37. Är det så? Ja, jag precis fick en uppgradering på 1 centimeter på en Bite Oblique Nasebo jigg. Och ja, ett superbete. Du har stretchen i den och alltihopa, så de kan dra rätt så rejält innan de går av. Väldigt hållbara.
Vi ser ett måsdyk här framme nu. Jag ser exakt var de dyker där, så där ska vi köra nu, för där kommer det vara mycket abborre. Här är Mörkt som fan här. Du ser, här är det. Ja. Här är det. I med elmotor. Ja. När de jagar så är det helt galet. Men det där var... Jo, det fan. Gjorde de. Åh jävlar, det högg när jag vevade jättesnabbt. Oj, jävlar vad det hugger. Kolla, Håkan, de hugger i frivattnet. Jag bara vevar stort snabbt. De är allt här uppe. De har lättat. Oj. Gå meter ner bara. Oj, det var inte så stor. Gör det. Fy fan. Oj, jag kastar ut i det där. Och fy fan. Vet du, de är uppe i ytan, ser jag. Oj, de är då. Där sitter det. Jag bara veva den där jävla Berkeley. Ja, oj, vad de smäller utan. Kolla. Men kranken vill de inte ha. Fan vad det smäller. Där. Ja. Äntligen på krank. En fisk. Det är underhållning. Vilket jävla fiske, förstår ni. Directly. Det ser ju lite bättre ut. Eller? Ja. En pike. Nej, jag tror inte att den är bättre, men vi får se. Nej, lite bättre än. Det här var bra fisk. Det var snyggt. Ja. Eller? Chattis. I och med att fiska djupt så är jag överdriven. Sätter på en 30 gram skalle. Snabbt ner. Dunk, dunk. Och en, ja, finare abborre i alla fall. Det är en fin abborre. Aj! Chattis 9 cm. Maskabarten. Ska vi se hur lång den är. 37. 39. 39. Kul. Jajamensan. Härligt. Ja, en bra fisk. Var det? Nej. Jävlar vad hårt han högg den här, kan jag säga. Alltså. Men det är ingen bra fisk. Ingen bra fisk. Nej. Grymt. Släpper tillbaka den. Är inte det? Stenhårt hugg alltså. Var det? Riktigt. Man kan bli lite lurad. Nu jävlar vilken mack. Ja, det här känns... Är det där gäddan som jag hade på? Ja, då kan det... Annars, antingen är det gädda eller så är det en jävligt bra abborre. Jag sitter fast i dig också. Ja, den är i alla fall en uppgradering. Ja, den. Nej, för helvete. Så. 6. 36 centimeter. En till uppgradering. Jävlar vilket hugg. Är det bara hugg eller? Ja, man skojar inte. Det måste finnas lite bättre individer. Vi har fått en 39, en 36. Vi hoppas på en liten 40-plussare på det här området. Sakta men säkert uppgraderar Team Jiggar.nu när det snart är dags för rapportering. Kommer det att räcka för att säkra en bra placering för Jiggar.nu när episoden börjar lida mot sitt slut? Nej. Nej. Nej! Alltså ni ska aldrig glömma att Rostan, han är en nej-sägare. Jag skulle inte vilja vara hans barn. Då får vi mat. Nej. Du, pappa skulle, sen när hon blir lite äldre, skulle jag kunna få låna bilen. Nej. Här är så mycket fisk nu, kolla. Ja, jag drillar på fullt. Nej. Den var lite finare kondis. Ja, men den kan ni fan höja. Så bytte till en lollipop. En färg som kanske gemene man tänker shit, den var ju inte någonting för mig. Men jag kan säga det, både på gäddfemman och här nu på abborrfemman. Helt fantastisk färg alltså. Den blir nog väldigt så diffus i vattnet. Det har rosa. Så abborrarna kan liksom inte låta bli. Den är så jäkla tjock och fin den har. Det ska man lite längre i den också. Det är 35, 36, 37. 37. Höjning. 37. Höj på en Wolf Creek Shad i färgen Lollipop. Nice. Kolla.
Som han posar. Kan du inte du posa? Spänna upp mig lite. Ja. Jag kanske ska ta mig ett bar överkropp. Alltså det hade ju varit mumma från publiken. Verkligen. Alltså man får känna att de själv hade rätt normala kroppar. Oh. Oj. Oj, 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 oj. Den här är stark. Ska vi köra tunafiske på och köra i kapten? Medan Patrik drillar stor fisk där så tänkte jag sätta på ett Weblade från Rapala i våran egen färg, Lollipop. Är du klar snart Patrik? Nej, den bara går där nere. Jaha du. Men här kan ni ju se vad jag menar om om man tog det där jävligt goda spön. Patrik, vi har inte tid med sånt här. Nej, jag vet det. Har du fått upp på någonting eller? Nej, inte sett den än. Nej, det är fint. Jävlar. Stygg han var till början med. Ja. Nej, och där gick han av. Ja. Men han hade svalt hela den. Mm. Tyvärr. Det måste vara meter plus fisk det också. Ja, vi har 18 minuter kvar till lunch. Vi ska göra en liten förflyttning till en liten håla. Vi ligger, tror vi, i den nedre halvan av resultatlistan. Men, allting handlar många timmar kvar och det är inte över förrän sista kastet är lagt. Så att vi håller våra förhoppningar höga. Hoppas att de inte åker dit vi var förut nu då. Det är det. Ja, vi har jiggar kommer här. Vi har fiskat på ungefär samma område nu de senaste 2 timmarna. Och vi sa precis att vi skulle åka tillbaka dit vi var förut och nu ser det ut som att de är på väg dit. Det är surt. Men jag tror att vi åker och letar i det området istället. Det finns ju många kanter där att fiska av. Ligger lige bredvid oss på våran spot. Det är ju så där när det är tävling. Nu kommer de närmare och närmare. Vi har inte riktigt fått till det fiske som vi hade hoppats på. Långt ifrån. Men det är bara att kämpa på. Det är många timmar kvar, men än så länge har vi inte hittat något. Men du, Ja. till nästa episod, Ja. episod 2, Ja. då går vi all in, letar efter stora fiskar. Inte hålla på och harva i sånt här stim. Ja, det får vi göra. Det tycker jag. Hur gör man när man letar efter stora fiskar? Då letar man med hjälp av ekolodet som står där. Jaha. Och så tittar man på den. Nu ser jag giganterna borta. Ja, de Vad gör riktar de? in i vårt hotspot här. Du hör, kolla. Här kommer de på sekund. Det Det tog 2 jävla sekunder. Räckte de Håkan Fransson och Jonas Milton säger mås. Bara den jobba den båten. Hej! Har ni era jävla fikonlöv? Skjuten! Snaskar det? Va? Ja. Kolla, han står ju där med fisk. Ja, här Vi drar bara 45 år. Grattis! Men en sak är säker. Ja. Och det är att giganterna är ena jävla på mumsa röv. Det kan man ju lugnt säga. Ja. Vi kunde inte låta bli. Det kan man ju lugnt säga. Hör du det? Ja. Det ser helt okej ut. Vad har vi för Lollipop är ju stekhet alltså. Stekhet på de stora fiskarna. Hopp. Puttar vi ut någon fisk till en 36 här. Lollipop igen. Mitt andra kast. En 37 och en 36. Kanin.
Jävlar vilket hugg då. Är den Antingen är det mega perch eller så är det en pike. Men den känns väldigt pikig alltså. Ja, om det inte är en abborre så ska jag säga det. Den är big. Men det är det inte. Alltså ett snaskarhugg ska tilläggas. Det var ju så det är riktigt knäpper i grejer. Ja. Han går. Jag kan knappt hålla handrostan. Shit! Ja jävlar vad han kämpar den är fisken då. Nu har han fått sig en Wolf Creek shad att leka med. Jag kan ju säga att det är ingen cykelpump jag har fått på. Alltså. Ska jag fiska under tiden? Ja, den är här nu. Ja jävlar det är en kluster. Ja. Det är ju på den. Ja den kan nog fan till och med vara en 10. Tror du? Jag tar den i hoven eller? Ja, jag tror du får i den i hoven. Ja, det vet jag fan. Du kan ju prova den, inte end of the world. Snyggt. Den duger till annat än percha. Nej. Den? Ja, en 10 är det nog fan inte. Men det är en jävligt fin gädda. Ja, det är långt ifrån en 10 men det är en fin fisk. Nej. Kolla så tjock han är. Han har ju klämt ett par. Ja, den är inte så lång. 102. Ja, den är jävligt fin. Sånt kan hända när man fiskar abborros. Kniper på någon sån här riktiga madammer i abborrstimmen alltså. Nu är väl alla abborrar väck? Ja, mer och mindre. Snälla säg att det är en borre. Ja, det är en borre. Det är en bra borre, riktigt bra borre. 40 i alla fall. Nu är vi igång igen med hovningarna. Ja, den på pappret i alla fall. Gött! En lite finare abborre till slut efter att ha gått igenom ett del på Ribbed Lucy. Snaskamörten, han funkar riktigt bra. Ska vi se hur lång den är. Jag tror inte riktigt att den är 40 men den kan vara en uppgradering. Jodå. Den är exakt 40. Snyggt. Nu uppgraderar vi i sista sekund innan lunchrapport här med 4 cm. Jag tror inte det är jättestor skillnad men jag tror att vi kan ligga någonstans i mitten i fältet om vi har tur. Vad känner du? Nöta kvar här? Hoppas på de större? Ja, vi har ju känt dem. Ja, det känns verkligen som att det kan finnas större här. Ja, och sen egentligen så vore det läge att se vad de andra har fått nu på lunchrapporten. Ja, och har de lika samma längd och alltihopa så... Men det här räcker inte, 36 och en 37, det räcker inte långt. Nej, det gör inte det. Tyvärr. Ja, vi får diskutera mer där vid rapporten. Jaha, nu kör vi sista kastet för den här episoden. Japp. Vi har ju inte fått jättestora fiskar. Nej, men många har fått nu i alla fall. Hur mycket som vi har hittat fiskarna. Ja. I Måsdyken på sjön. Ja, nu kör vi. Nu kör vi sista kastet. Hej då! Nej. Ups, så... Vi har väl något kast kvar innan vi måste bryta för lunch. Tar du hoven? Ja. Den är bättre än den där i alla fall. Fast det inte är en gädda. Så ja. Bra Johan. Jag kastar. Kasta. Kom igen. Yes. Så då Johan, hur ser det har gått för oss då? Jajamän. Och framförallt, eller vad vi ligger till, vi vet ju gott för oss. Ser det gått för alla andra istället? Ja, precis. Jag tror i bästa fall 3. Ja, jag tror det jag. 3 eller 4. Ja, giganten fortsätter rausa borre. En 37, en höjning med en centimeter. Men i slutet av dagen så tror jag det är de här centimeterna som kommer att vara helt avgörande.
Sen tror jag vi får komma upp över 40 centimeter på egentligen alla fiskarna tror jag för att vara med i matchen. Man får vara nöjd med det lilla så länge. Har vi gjort sista kastet för episod 1 då? Ja. Så är det med det. Så är det med det. Vi slutar av med en borre Jajamän. på nätfisket. En av många idag. En hundratals. Nu ska det bli spännande att se hur det har gått för de andra. Jag hoppas att det har gått bättre än för bra. oss. Jag hoppas att de har fått lite större än vad vi har fått. Ja, det hoppas jag också. Och jag hoppas ännu mer att vi kommer ta större i eftermiddag och det tror jag. Det känns som vi har något på spåren. Men det ska bli jättespännande att se hur det har gått för de andra nu. Fisket för episoden är över och det är dags för teamen att summera sina prestationer och få ta del av resultatet. Som vi kan se är det otroligt jämnt mellan teamen och resten av dagen är helt öppen för det team som lyckas steppa upp. För tillfället är Team Sporting ledare och för de andra teamen gäller det att verkligen knäcka koden under eftermiddagsfisket och leverera någon av de där riktigt stora abborrarna som definitivt finns i sjön. Sidder den ner, ta en dricka så det inte svimmar. Lag nummer 1. 189 centimeter. Nej. Jo. Du, en sån på den. Då har vi fan gjort det bra. 189, vi 187, vi ligger 2. Det är helt bisarrt ju. Jävligt jämnt. Alltså ettan har 189 och de som ligger sist har 181. Ja, det verkar vara svårt att få stor fisk idag. Ja, känner du som jag att vi kan lika väl ligga kvar? Ja, absolut. Så kolla här. Kolla på lodet. Ja, det är hur mycket betesfisk som helst. Alltså, det är ju ingen toppfisk. Det är ingen toppfisk. Det är sinnessjukt. Vi visste att det skulle vara jämnt. Ja. Det är svårt att hitta de här lite större individerna. Så frågan är nu... Sen ska vi lägga upp det här då. Lag 3, 183. Lag 4, 183. Så vi ligger på delad tredje plats. Men det är bara några centimeter. Precis, jag sa det att det här handlar ju alltså, jag sa att det kommer bli supertajt. Man måste ha ett par 40-fiskar, då är man med och fightas här. Men det är väldigt intressant att se att då har alla haft ganska mediokert fiske. Vi ska bara hitta det stimme med 40-plusseren, och i 40-plusseren står den 48. Här har vi 30, här står den 40. Ja. Ja, kom igen, mina damer och herrar. Häng med oss och missa inte nästa avsnitt. Då ska ni få se när vi hittar 40 stimmet. Då blir det tank. Tar segern, nu kör vi. Missa inte nästa avsnitt. Ett stort tack till alla som tittar, gillar och kommenterar på Tackle Shop Productions YouTube som du jättegärna får lov att prenumerera på. Följ även Tackle Shop Productions på Instagram och Facebook. Vi ses i nästa episod. Ready for the red hot mood.